is Russia. If God and Mr. Putin allow us. Jag är 78 år. Ska jag tapsera kistan invändigt med tusenlappar? Vad ska jag göra? Jag fattar inte hela diskussionen. Här hade vi tänkt att vi skulle bygga vårt tredje Moskvahus. You see, we have some principles in our company. And one of them is we never pay bribe. We hope that we will succeed to introduce a market economy, but with a social responsibility. You always speak about volume, yes, volume, yes, volume. More than 10 pieces and less than 10 million. Vikingarna misslyckades. De klarade inte av att erövra Ryssland. Och inte Karl den 12:e heller. Det går bättre för erövraren från Älmhult. För Sveriges största entreprenör i modern tid, Ikeas Ingvar Kamprad. Det är 35 år sedan han var i Ryssland första gången. Men först nu börjar det lossna. Fast korruptionen är ett problem. Hur har det gått med fabriken, möbelfabriken där ute? Svetvård, ja. De har startat igen. Ja, de har startat, men det var ett avbrott. Det var det stoppades. Ja, vem var det som stoppade då? Det var väl kommunen, men förmodligen på uppdrag. Av guvernören? Av whoever. Ja. Ja. Det är klart. Ingvar Kamprad har två viktiga mål med sin resa. Ikea i Ryssland växer så det knakar och han vill hitta en modell för hur 14 nya Ikea-köpcenter ska utformas. Och så ska han träffa politiker för att bana väg för rena affärer framöver, utan mutor. Tjena, gubbe. Tjena. På måndag ska vi träffa Kyromov. Kyromov. Guvernören i oblasten. Aha. Så vi kommer till honom, han kommer inte till oss. Nej. Kyromov, det är guvernören i Stormoskva. En man som Lennart Dahlgren har trampats en del med. Guvernören bestämmer det mesta. Han är en produkt av den gamla planekonomin och en man med makt över mutsystemet. Jag ska försöka göra vårt bästa för bra relation och det är du bra på. Ikeas konflikt med denne Kyromov resulterade i stor dramatik när det senaste köpcentret skulle öppnas. Polisen hindrade folkmassorna från att komma in. Det tog 4 dagar innan man kunde slå upp dörrarna på riktigt. En god relation till Kyromov kan spara miljoner. Vet du att jag har köpt en ny rock här för 75 schweizerfrancs? Här, för jag tror det var kallt där. Och det är riktigt vargskinn inne i det, tror jag. Eller också är det polyester, jag vet inte. Hej! Ja, jag får komma om dig först. Hej, Anna. Välkommen. Tack för det. Det blir sent innan Ingvar Kamprad är hemma hos familjen Dahlgren där han ska bo. Och först där får jag tillfälle att överlämna förnödenheter från Sverige. På särskild order inköpt på det absolut billigaste stället. Det räcker fan flera dagar för det. Vi har haft en underbar morgon. Lennart hade
kokta ägg och vitaminsoppa eller vad fan är det, juice heter det kanske. Ingvar är mån om sin hälsa, men inte till viktpris som helst. Och så äter jag en kvarts magnesyl. Det finns speciella tabletter som man slipper att sitta och hacka dem. Men de är betydligt dyra, så jag tycker du ser dem sjukkassan. Så jag hackar mina 4 bitar. Ikea, hans livsverk. Och också hans livsluft. Han kan allt, vet allt, har synpunkter på allt. Congratulations, it's good you utilize here the wall. Do you think really people read it? No, that's not good. It should be one big thing. If you have too many different messages, people will not. Very few and important and strongly underlined. Very, very expensive. In Sweden we take less than €2. Then I should take a stripe here for the low price, a red thing all the way around. Nice to meet you. He just wants to listen. Ingvar är angelägen om att ha en god och nära kontakt. Det är en ledarstil som man driver mycket medvetet. Vi har bara ett liv och det ska vi ta hand om. Och vi ska också inse att alla andra människor har bara ett liv och att det är viktigt att vi uppskattar varandra och tar hand. Att få alla människor att känna att de är en viktig medspelare i vårt företag. Det tror jag är en grej som människor gärna uppskattar. Och att man därmed får stämpel för att vara en bra, eller åtminstone hyggligt bra ledare. Du skulle inte kalla din personal för kostnadsmassa kanske? Nej, det skulle nog ligga långt borta. Men däremot skäller jag gärna ut om man säger att rumla, här måste vi spara mycket mer. Anatoly, I will have a serious talk with you about hot dogs. I mean here it's not more, here it's not even 1,000 here. No, yes. You must put out much more here, so they are a little bit more wound up. Everything done to serve us hot dogs. Hello, hi. Hi. Yeah. What I miss here is the bar heights. What we know is that people sitting on bar height are sitting about 20% less time. Ja, tid är pengar och schemat är pressat. Lennart Dahlgren måste jaga på. We have started now as I normally do, but now the big boss, the dear-loved leader in Russia, he say that we have to hurry on. Du är en snabbis genom marknadshallen. Ja, så du? Snabbis, snabbis. Bort till utgångskassorna och bistro. Så stannar vi där. Du har dina idéer. Fan, nu kom det en idé här. Han, din gubbe, han trädgårdsmästaren som vi ska besöka när. Viktor, nu är det idag. Idag? Ja. Det är bra. Han ska sälja billiga småblommor till oss. Kan han det? Han gör det. Ja, men inte billiga. Billiga, sa jag. Ikea-husen i Ryssland ligger alla i stora köpcenter som också de ägs och byggts av Ikea. Ett sånt Ikea-ägt köpcenter kallas för Mega. Då går vi då, fan. Vi får ingen korv idag, eller? Kan vi köpa inte någonting att äta alls? Det finns redan 2 Ikea-megor i Moskva. De rymmer 200 butiker vardera och har blivit publiksuccé. Anders Binmir är Ikeas byggchef i Ryssland. Vad säger herr Ingvar Kramplund? Ja, jag tycker det har blivit betydligt finare nu här. Men jag är det lite bättre? Ja, fast inte mycket. Här är ingenting ute på vägen här. Jag ser inte en enda... Jag ser ingen som försöker sälja sina varor här. Jag tycker det här är dåligt kommersiellt. Det är dåligt kommersiellt det här. Vilket då det här? Hela skiten här. 60% off. Och några fula jävla skor.
590, ja, där började ju någonstans. När de har satt ner dem en gång till, då kommer det intressesfären. IKEA ska expandera, men konkurrensen om de attraktiva lägena i framförallt Moskva är hård. IKEA har lyckats etablera kontakt med en stor markägare, en gammal grönsakskolchos. Här hade vi tänkt att vi skulle bygga vårt tredje hus, Moskvahus. Och det blir lite längre ut. Det kommer att gå en motorväg från underkörseln där och rakt fram. Och vårt hus kommer då att ligga lite längre bort. Den här kolchosen privatiserades i slutet av 90-talet när välvilliga makthavare fick chansen att skapa sig en förmögenhet. Huvudägaren Viktor Semenov, politiker som också sitter i Duman, går in i projektet tillsammans med IKEA. Han är rik, enormt rik, en så kallad oligark. Han är ingen typisk IKEA-kund. You have English style furniture there? It's a style for Russia 19th century. It's Nej, ingen alkohol för Ingvar. Inte nu när han jobbar hårt. Han känner till riskerna. Han är bränd. Han avstår. But my colleagues, they are alcoholists, all of them, so. You drink for me. Drink for you. Thank you. Thank you. Welcome. It's our build of our greenhouses complex. Fidel Castro. Fidel Castro. Fidel Castro. Fidel Castro. Yes. Okay. And that, okay? Thank you very much. Thank you. Thank you. Har du sovit gott då? Det vill säga att jag hade lite bekymmer där för att jag låg och funderade mycket på vem denne Viktor är. Var kommer pengarna ifrån? Hur har han kommit över den här jättekolchosen och sådana grejer? Tänk nu om han är någonting helt annat än vad både du och jag tror just nu. Det är väl det som är livets största konst, att kunna hitta och samarbeta med människor som har både och. Både huvud och hjärta. Du behöver inte sitta och hålla remmen så. Det är Margareta som tjatar på mig alltid. Och då brukar jag fuska och sitta sådär. IKEA-husen är alltså hela köpcenter med ett IKEA i ena änden och publikdragande franska lågprisvaruhuset Auchan i den andra. Ingvar glömde sin keps hos oligarken igår. Han måste ha något nytt. Det är för tjejer det här, men det begriper inte du. Jo, det är tjejmössa, det ser du väl. Snacka. Det ser du väl att det är tjejmössa. Det kan ni väl begripa. Den tycker jag du ska ta. Det här var ja. Och dessutom är den alldeles för dyr. Ju. De bästa ligger alltid i botten. Om du ska ha såna där så är det flera här. Här kan man. Jo, men den är ju bra. Den tar vi. Kostar den också 69. Den tar vi. Och en ny resväska blir det också. Men inte utan problem. Den är bra. Ska du ha den? Den ska jag ha. Man lever bara en gång, så det gäller att kosta på sig riktigt ordentligt. Vad fan är den? Skulle det inte finnas någon jävla prislapp? Jag tyckte det hängde på den. Han är en av de absolut rikaste i världen. Men streckkod, det har han ingen. You need to wait for some minutes. Oh, ja, ja, ja. Will be okay. Men det är i alla fall glad över att mössan kom igenom. Okej, okay, now. Har jag så mycket pengar, tror du? Så, spasiba. Spasiba. Dags för nästa inspektion. För detta IKEAs shoppingcenter, IKEAs Mega
och det finns brister. Men du, ja, vad har vi garderoberna här? De är i center. Jaha. I centerkorten, visar. Ja. Hisbana. Så när jag kommer från... Ikea, då får du gå ena dit. Får jag gå ena dit? Ja. Ja, men då gör vi det då. Där står garderob. Och den går så. Ja, men det... Nu går det här. Ja, men jag menar, vad fan att direktörerna på stället känner till vad garderoben är. Det imponerar inte särskilt mig. Det är fan mig helt otroligt. Ja? Under vilken jädra trappa då? Är det inte helt fantastiskt? Men jag menar, jag tror vi har pratat om det här för sista gången nu. Jag tror det. Ja, det är för helvete. Varje vinter så snöar det i Ryssland. Och varenda gång det går folk här som inte har lett av med sina kavajer och rockar och pälsmössor och sånt, så förlorar centret en stor omsättningsbit. Än så länge är det ryska IKEA-äventyret inte lönsamt. Det är ett riskprojekt av den typ som IKEA kan kosta på sig eftersom det inte finns några nervösa aktieägare som vill ha snabb avkastning. Men hyresintäkterna från butikerna i Megerna ger redan bra med pengar. Det här är en modell av de nya Megerna som ska byggas. Fler likadana på en gång beräknas ge 25% lägre byggkostnader. Idag är det tisdag den 1 februari är det faktiskt. Ja, oh ja. Härligt, nu är det snart midsommar. Kan vi ta ut lilla Lennart också? Han kan vara med och vara bra även om han är lite tjurig. Styrelsen för franska lågpriskedjan Auchan råkar ha möte i Megat i Moskva just den här dagen. Vad ska du säga nu då? Vad ska jag säga? God dag. Efter det då? Hej Patrik. Men vad ska du säga nu till dem? Regionerna. Till styrelsen. Kan vi inte ta det lite senare? Nej, då vet du. Då... Jag måste alltid tala om vad jag ska säga. Och, nej, och så och checka. Nej, det får du inte säga. Det får du säga så. Hello, Ingvar Kamprad, nice to meet you. Very nice to meet you. Mm. Hello, Patrick, nice to see you again. Nice to meet you. Thank you very much. Are you? Fine, and you? Fine. Oh, excellent. 132%. What? 132% good. Ah, okay, okay. Okay. Lennart Dahlgren vill gärna ha med publikdragande och Jean på tåget i den fortsatta ryska expansionen. Han tar med sin främsta ambassadör för att berätta om planerna. Good morning, Ingvar Kamprad. No, please sit down. Hello, everyone. Please, please, please sit down. So, congratulations. I heard that you have over 80% domestic supply here. Yes. Fantastic. I congratulate. I admire your company extremely. You understand what I say? So just around my Swinglish, let's say. it means I don't feel well if I can't go in an Auchan hyperstore at least once a month. And I must say, as often as I can, I steal ideas from you. Ingvar Kamprad är en unik person. Affärsmannen Ingvar Kamprad är fullständigt geni. Socialt sett Ingvar Kamprad är geni. Sen, alltså, Ingvar Kamprad är en, man kan säga lite grann motsatsernas person. Han är ju känd för att vara snål, det är ju ingen som inte vet det. Va? Men jag känner ingen människa som är så generös med Ingvar Kamprad. Ingvar Kamprad är mycket, mycket vänlig och omtänksam, som han är mot mig nu. Men jag har också träffat en annan Ingvar, vi har haft andra relationer med varandra. Då finns det inte många som är jävligare han kan vara, va? Det tror jag lite grann att
de flesta som har varit med några år på IKEA har fått smaka på. Va? Det är mycket hat och kärlek. Va? Det börjar bli dags att planera resan till fabrikerna i de stora skogarna vid Uralbergens fot. IKEA behöver nya inhemska leverantörer för att undvika de höga ryska importtullarna. Nu har vi Volga här. Vad den nu flyter ut i Kaspiska havet tydligen. Ännu en härlig morgon. Minus 10 grader kallt och klockan har redan hunnit bli 5:30 på morgonen. Och hur kan vi ha det bättre? Titta här vad jag har på tåget. Morfars vänningsost, Arnbygden. Då klarar vi oss. Då ska vi ha på knäckebröd. Det är det. Säg att man inte är väl förberedd för Sibirien. Då åker vi. Let's cut a little bit here. For foreign relations department here. Uh-huh. For foreign relations, so yeah. You mean we are foreigners? Yeah. Uh-huh. Yes. Now I understand better. Thank you, Mr. Governor. I have still warm feeling about my last visit. Понимаете, в чем дело? Я чувствую, это человек, обладающий огромным экономическим, производственным опытом. Человек, который характеризуется открытостью, открытостью суждений, открытостью взгляда, на мой взгляд, высокой порядочностью, ну и единством словом и делом. It's just the beginning, I don't know. Только начало. Why do you think I'm going here? Yes, I'm going here because I love to meet Mr. Governor and the Vice Governor over there. Зачем вы думаете, я сюда приезжаю? And all the other nice people I met here last time. Конечно, приятно встретиться с господином губернатором и вице-губернатором. But besides that, we also would like to enlarge our business in the glass industry and maybe other things. Помимо этого, конечно, мы хотели бы увеличить наш потенциал. Yeah. This way, please. This way. Thank you. We are going. Lovely little pieces. I understand. You really do? Yes. Well, that's great. please, Olga, do some notes. Okay. Bottle production. Mm-hmm. You know how much you pay for this? Halv rubel, 12 öre. Då menar jag att om vi kan utgå från en sån här grej och så gör vi en snygg vas. Jag menar, vi gör en mold. Vi kan till och med göra en cirkel som går upp och slutar så här högt. Och de har inte den där kinekullen under, den står hyggligt på bordet. För en halv rubel. Förstår du vad jag menar nu när vi skulle försöka göra några vasar med flasktekniken? Att det måste fan mig gå. Are you supplying this, Olga? Haven't you seen it? We have it in Elmhulten. There we have a special cup under with a light. Yes. So you have seen it. So here it is. Not exactly, but I mean, if they can, if here maybe we can find an article. And it's a huge seller. I know. This is a vase for a smallender, Swedish Scotchman. You only need to buy one flower to your wife. Isn't it good? But this we will see at the factory, and more. So we see this much more. We will all. This one we see more. That's great. Right. We are going to three different factories now, aren't we? Mm-hmm. Yes, we can. This is the three one you have in your thoughts now. Mm-hmm. But it should be very great if we could see one
no one of us has seen before, except our friend here. It's never enough, as you know. Okay. Okay, so we start then, Hel. So we start with Crystal. Да, мы едем на хрустальный завод. In your hand, Olga. Нет, вели сюда, открывай. We are going to increase the quantities every year, if God and Mr. Putin allow us. No. Det mesta är väl inte riktigt det som motsvarar vår... Can I have 1 minute your ear? We are in Germany, and when you have 1 minute, I show you some items from our German factory. Yeah, but why? This is our Werbe partner, and this is one of the best. You are the producer or your colleague? We are the producer, but they are partners in my company. Yes. The second largest in Germany, okay. I owned with my partners here together. And we would like to work for IKEA. I would invest a lot of money here in Russia when we have a chance to work with you. I can't see how it could be interesting for us, but maybe you can. I mean, we have our Russian partners here. Okay, yes. Okay, thank you. Thank you very much. Don't vad fan han ska med här och göra. And I mean, if our designers could make something as to our taste in this technique, I will talk with the people when coming home and see what we could do. Det är fan med hantverksklass av högklass. Kommer vi ut här tror du nu, för nu ska vi bilen fort som helvete. Okej, vamos a bailar este tango. All over the same, Olga. They have too little to do everywhere. So if we could find something here, the freight cost is not so important. Yeah, it's not so far from us. Som ni ser så är det här väldigt berömda fabriken. Det är i stort sett leveranser till IKEA som finns. Stackars jävla, de har enormt lite att göra de här fabrikerna. Always speak about volume, volume, volume. More than 10 pieces and less than 10 million. Some between. Меньше 10 миллионов. No, but let's count. Let's say at least 100,000. Это ручное производство, поэтому. It's a bit 60 over. That's 15 crowns. Exactly. Yes, it we get it from China today, and I think. And. How much is the price of the mold for molding for a set? It's from a company. Here it's a question of ordering at least 5 million. The button is not heavier than this one. Around the same. Jag tror det blir jävligt bra, för annars är det ingen som vågar beställa stora kvantiteter. Let's go. Ingvar,
Ja, jag vill bara... Hej, gubben. Gött att se dig igen. Ingvar, hur dags åker vi köra igång imorgon bitti? Vad säger du? Vi har planerat avgång 7:00. Ja, men det var jävligt bra. Jag tänkte att, så att du får sova ut lite. Ja, ja. När får vi frukost? Fråga om de inte har stängt frukostrummet, för det kanske är för sent. Do you really want to see the driver? Köpt något idag då? Ja, du. Det menar du? För 1 miljon nästan. Nej. Vad roligt. Ja, tycker du inte? Jo, det tycker jag var jävla roligt. Kanske vi får något. För alla utanför mig när jag kommer till helgen. Det är det gamla vanliga. Åh nej, nu har han varit ute igen. Okej, have a nice sleep. Klockan har hunnit bli 11 på kvällen innan Ingvar Kamprad, snart 80 år, får stämpla ut efter en mer än 18 timmar lång arbetsdag. Ja. Alldeles för mycket att välja på. Pannkakan och sylt, vad fan med länge sedan nu. Nu har vi landat i en fabrik där man återanvänder plast. En fabrik som IKEA inte haft kontakt med tidigare. Den unge fabrikören har bara fått en signal på telefonen en stund i förväg. Och detta blir en dag som han sent kommer att glömma. Så väger den billigt fan. Eller 12-litaren som vi tittar på väger ju 800. Nej, det är den stora som väger 800. Så den lilla skulle teoretiskt sett kosta så mycket som du sa, 12. Det är 6. Ja. Det är 9. Skulle den lilla kosta. Rock bottom va? 10 på den lilla. Jag tycker vi tar 5000 sådana. Och så tar vi 10 000 sådana och man accepterar 7 rubel för den och 12 rubel för den. Spasiba. I do hope we will do good business together in future. Okay. Spasiba. Klockan är redan kväll när vi kommit till ett gammalt kombinat, en kollektivägd fabrik djupt inne i skogen. Här tillverkades möbler och det tänker familjen som köpte för ett halvår sedan fortsätta med. De gör redan en del åt IKEA men hoppas på mer, mycket mer. Have you made the calculation per cubic meter? Уже делали калькуляцию на за кубический метр. Оно ориентировочно может 450 евро. Approximately 450 euro. I think we will have problem with that price. Вот на этом участке как раз у нас идет сборка изделий, которая называется ГОРМ-31. Одновременно мы и делаем еще изделие ГОРМ-51. My first visit here to Russia was in 1973, I guess it was. So I mean, I was here before you were born. I didn't saw you. Maybe you were a baby at that time. So I have fallen in love to Russia. That's why I decided to follow the colleagues here to see you and say hello and to hope that we will be able to build up something together. Cool. У нас 7 человек. Спасибо.
Vi har landat här i Krasnaja Poljana, där vi har en fabrik som vi har samarbetat med i 14 år nu. Det är en av våra största leverantörer i Ryssland idag. Man kan väl säga att hela byn bygger på samarbetet med IKEA. Vi följer med Ingvar Kamprad till en alldeles vanlig privatbostad intill fabriken. Det är hem som detta han ska möblera framöver. Welcome. It's usual us disturbing you, but we would like to see. And that is your sister. No, it's her mother. Well, no, it's her sister. Mama моя. It's mother. Yeah, no, it's моя дочь. That's great. Thank you very much. Djävulen också, att man ska se så roligt. It's not the latest model. No. Not really. But it's functional. Yes. Yeah. De skulle inte behöva lyfta. Tänk, det finns automatiska packningsmaskiner. Jag tror att om man hade modern teknik, hur många människor skulle man kunna bli av med här? Ja, det är en väldigt stor svar. Det är ju inte bara här, det är ju hela, alla de här gamla kombinaten. Jag menar, här har ju varit 5-6 tusen människor anställda från början. Och nu, vad var det han sa idag, 1700? Och det kanske skulle vara 700 eller något sånt där. Det är en balansgång om man ska ta sociala hänsyn i marknadsekonomin. Ja, det är det. Och jag tror att framtidens marknadsekonomi måste ta större hänsyn på ett eller annat sätt och känna ett visst socialt ansvar i alla fall. Jag tror inte vi kommer ifrån det. We hope that we will succeed to introduce a market economy, but with a social responsibility. Спасибо. Thank you. Спасибо. Чего замерзли руки? Vägen från fabriken går över den stora floden på vintern. Här är det riktigt kallt och isen bär. Det är morgonen efter den andra natten i enkel sovvagnskupé och Ingvar Kamprad är lite trött. Han vill helst inte bli filmad. Han är orakad och oduschad och aningen fåfäng. Lite rostig, va? Hej. Ett brev till självaste president Putin ska bana väg för den ryska expansionen. Så det är viktigt att formuleringarna blir korrekta. Jävla, ja, fan, men det, du, det... Nej, men det är inget konstigt. Jo, men det kan vi stryka bort, va? Det, för det är rätt, förstår du. Det finns olika vänner, sich an mer skriver. Sergej är president. Vladimir Putin, det eller? Det räcker väl, va? Eller? Räcker det? Ja, jag kan inte etiketter, så man bara, man får tag i killen och det är på tyska så han kan läsa det själv, så det är bra.
Och så drar det ihop sig till presskonferens för ekonomijournalister. Ingvar Kamprad vill räta ut en del frågetecken och markera var han står inför det viktiga mötet med guvernör Gromov, han som styr i Stormoskva, mannen med makt över mutsystemet. Those Mr. Gromov like us and to cooperate and to help us to come further, to promote our investments. You see, we have some principles in our company. And one of them is we never pay bribe. Det börjar bli dags för det som var det allra viktigaste med den ryska resan. Ingvar Kamprad samlar sig för mötet med den mäktige guvernören Gromov, mannen som kan bana väg för Ikeas expansion i den viktiga Moskvaregionen utan hjälp av mutor. Guvernörens kontor är som ett litet pentagon med många vakter och säkerhetskontroller. Herr guvernör, jag är inte här för att diskutera allt som har varit eller göra någon stor reklam för vår verksamhet. Jag är här för att tala om vår framtid och höra er uppfattning om vi är goda partner idag och vi kan bygga ut våra investeringar inklusive de investeringar vi redan har gjort i Oblast, Moskva Oblast och de investeringar som nu pågår, så är vi uppe i lite över $1 miljard. Jag vill få möjlighet att se er, herr guvernör, i ögonen och höra verkligen vad ni menar. Är vi goda partner? Är ni beredda att understödja vår vidare lust att investera i ett oblast? Jag känner stor lycka just nu inför de löften om understöd som vi har fått av guvernören personligen. Jag har tittat honom själv i ögonen, så jag ser att det är sant vad han säger. Vad blir det bästa med att komma hem? Ja, det är att se sin egen säng och sin kära Margareta förstås. Både och kombinationen. Och få sitta vid sitt eget skrivbord och gå ut och promenera i trädgården och ja, ha det lite trevligt. Titta så bra. Titta så bra. Okej. Vet du vad man checkar in och så? Han kunde ha hyrt sig ett alldeles eget plan. Ett snabbt jet som gick direkt hem till Schweiz där han bor. Men inte han inte. En ting man kan prata. Och sen via Amsterdam. Fy fan. Nu ska vi se här. Aeroflot, Kampad, Moskau, Genève. 0271. Ja, det skulle vara tillräckligt. Det skulle, och nu går den via Amsterdam. Det var inget roligt precis. Ja, ja. Ingvar Kamprad lever som han lär. Han låtsas inte. Han är. Det ger honom en oerhörd styrka när han nu erövrar Ryssland. Vikingarna och Karl den 12:e hade haft en del att lära.